Så nu kör vi lite Lava Land här. Och det är Lava Land, så jag borde hata den. Och jag hatar den också. Det är den som är inne i vulkanen utan sämst. Men Bullis är så sjukt irriterande. Fucking Mr. I ignorerar honom. Upp! Och vi kan börja med det lättaste här. Och där så bygger Peppo som åker iväg. Yes! Ta stjärnan då, fuskgubben. Och det är bara det lättaste. Nu blir det svårare. Nu kör vi Big Bully. Så är det gud. Så jag tänkte bli bränd av elden. Nu ska han gå så här. Och hoppa så här över den. Och nu är det bara att passera över här. Och vi tar det lugnt och försiktigt. Så är det bara så still här, så händer inget illa fuskgubben. Se. Och nej, vi kommer inte gå till den här mindre bullis. Utan nu är det bara Big Bully. Som det finns här borta. Nej. Sparka inte ner mig, Bully. Nej. Ah, nej! Nej! Okej, jag brände honom också. Oh! Shit, det där var läskigt. Det var nära. Men jag lyckades klara mig levande. Så en stjärna till. Och inte de mindre bullis, men de mindre bullis är ju svårare än den stora bullen. Oh! Vi försöker ta samma väg så här, se så jag inte doppar ner i lavan. Oops! Oh! Jag måste stå still när det blir sådana här. Så ignorera de här nu. Nu är det bäst att vi kontrollerar kameran så här. Så vi inte blir träffade av någon eld här. Åh! Det är lugnt. Oops! Jag såg inte ut att det var en glipa där. Men då är det bara att gå i motsatt håll som stocken rullar. Nu kommer jag... Ja, där dog jag. Det jag tänkte säga är att man går i motsatt håll som stocken rullar. Så här. Så det bara går så här. Så går det bra. Så här har vi stjärnan. Och då kan jag inte ladda upp någon video imorgon för att jag har ett muntligt teoriprov som jag kommer göra vid lunch. Och jag hoppas att jag klarar det. Men nu tar vi den sista stjärnan som är i vulkan. Eller den har jag ju redan visat. Så där, vulkanen. Och där! Jag ska hoppa mitt emellan. Så det bara hoppa så här och gå i. Så jag ser till så att Bullis inte kluffar ner den.
Och där blir man inte bli krossad av. Sådär. Oops. Så, Bully, nej. Och nu kommer det svåra så här. Så du vrida kameravinkeln. Och så här klarar jag så här. Just det gick. Nu har jag nog rätt vriden för att hoppa hit. Så snurra runt ett varv och ner. Och nu är det bara att hoppa så här bakåt. Yes, jag klarar det på första försöket. Men det är allt för Little Lava Land, så vi ses i nästa video. Hej då!